kulturreporter og finde ud af, hvad der egentlig gemmer sig i den her bog. Just det, det her visade han mig. Det her skjulet finns någonstans på Slussen. Aldrig sett. Nej, inte jag heller. I hela mitt liv. Eller så är det något som man går förbi liksom. Varje dag? Mm. Vad är det här då? Det här är någon hissanordning eller någonting. Just det. Ja, precis. Det där kanske är dörren. Det är något system. Mm. Gud, vad märkligt. Ja. Och det här är själva inuti det där skjulet. Så att han har på den här smala... det är jättesmalt, så har han liksom byggt en säng då. Och sen är det en lucka. Det kanske är den här luckan. Här sitter den någon också. Ja. Det är det han? Det är nog han. Det är Adam. Mm. Ja, och så finns det hål, ja, så att man kan titta ut på. Man kan gå. Ja, men jag tror att det är mitt emot här, tror du? Nej, kolla. Ja, okej, okay, det är längre upp. Mot, ja, det är Maria mot Mariaberget. Ja, för här ser man också McDonald's. Ja, just här, det, är, ja. Här är hållplatsen. På den här precis, typ. Ja, det är precis där i. Men kolla här då. Just det. Det är den man ser här. Ja, det är en stege. Okej. Okay. Ja. Men ska vi inte gå och kolla det här? Det är precis här nere. Ja. Vi gör det, va? Ja. Så tar vi med oss den här, för jag fattar inte riktigt hur man kommer in. Men... Okej, okay, men vi tar med den här. Där. Mm. Ja, vi tar med oss hela boken. Så. Och det är liksom, tanken är att alla de här olika utrymmen är offentliga utrymmen, men som inte används längre och som de har, som liksom Stockholms stad har satt lås på. Så att man ska liksom, okay. Så man ska ge tillbaka de här utrymmena till folket. All right. Okej. Okay. Jag känner mig redo. Bra. Äventyr. Kolla vad smart alltså, det är helt otroligt. Det ser ju bara ut som en kartongbit liksom. Okej. Okay. Då går vi. Då går vi! Köp någon gott på Kajsa Varv, ta med. Ja, det kör vi. Ja, det blir inte någon risifrutti här inte. Nej. Åh, det är skönt när mitt Stockholm är grönt. Sakta gå hem genom stan. En kyss, sen går man sakta igen. Sakta en tur genom stan. Och det är natt och på avstånd och skratt. Och man går hem genom stan. Bra, då är vi klara. En doft av hö från någon djurskärgårdsö. Det finns ju ett. Smyr sig tyst in till stan. Ja, jag menar det, Folkungagatan. Ja, det är det du? Okej, ja, men då är frågan. Nej. Och natten står still, den finns inte till. En tystnadens skugga är vind. Den är så kort och den glider tyst bort när trästarna vaknar i stan. Klockan är två, hela himlen är blå. Sakta vi går genom stan. Sakta gå hem genom stan. Kolla den här på hustaket där. Ja! Hur många ser den? Men gud, har du sett den förut? Aldrig. Nej, men det här är ju plötsligt fantastiskt. Är det bara, så liksom, bara för att man går med den här boken så hittar man gud, andra saker. Man tittar på allting. Born to be alive. Det är nästan som man förväntar sig att liksom, man lyfter över det, så är det en krok här med en nyckel på. Var går den nyckeln? Gud vad man tänkte mer så som barn. Det är en sån barnslig, alltså den sortens äventyr och nyfikenhet. Ja. Det märkliga är att man egentligen så finns det ju kvar fortfarande igen. Mm. Fast man jag vet inte, man inte, reflekterar inte på det sättet. Nej. Inte tid då. Så tror man att man har hittat alla. Ja, precis. Eller gett upp kanske. Nej, vi har inte gett upp. Nej. Nu är det här som gäller. Ingenting annat. Ingenting kan stoppa oss. Nej. Ja, det är otroligt att det finns till och med
Alltså att det faktiskt finns hus som man inte, som bara står där. Ja. Och man tänker inte på att de finns ens. Mm. Där till exempel. Var kommer man då? Ja. Titta här borta. Tänk om det är huset som vi ska gå in i. Där. Det fågelhuset. Ja. Fågelholken där. Men gud, det har jag aldrig sett förut. Det är en till längre ner. Just det. Undrar om det är några fåglar som bor där. Mm. Vi får knacka på. Fråga. Va? Vi får knacka på. Knacka på. Fråga om det är någon hemma.